Välkommen till Nördhörnan med Christer, Birk och Ivan. Och i det här ämnet ska vi prata om så kallad dubbelstandard inom media. Och det kan vara inom, säg, anime, serier, kan vara också om film, spel. Finns ganska mycket dubbelstandard när det gäller så kallad kontroversiella saker, när folk inte tycker om en viss sak men de är okej med en annan sak. Så, Christer, Har du påträffat någon slags dubbelstandard när det gäller media som du är insatt i, så kallat spel då? Det är lite som... Vi kan ta Lara Croft som exempel. Det är ju bäst tycker jag. Okej. Om man tittar på de gamla spelen, då har ju hon ju... Ja, då hon är äldre, då hon är vuxen. Då har ju stora bröst och grejer, och det fick ju de ju, att man sexualiserade hennes karaktär och allt det där. Och sen kom den här nya spelen där hon är ung och har lite mindre byst. Och då tyckte de att, varför har hon mindre byst där? Men många unga personer har ju det. Men finns de också som har större också? Men här har ju spelbolaget valt att göra mindre och göra henne till den här unga lilla söta tjejen istället, som är ute på äventyr, som är både tuff och häftig. Jo. Och det som jag brukar säga också, att det är en stor skillnad mellan spelarna också. Den andra mer. Hur gammal är Lara Croft i det första spelet, i det första PlayStation 1? Hon är typ över 20, hon är väl över 25 typ. Nej, hon är någonting runt 30 bast ungefär. Ja, men okej, hon är fullvuxen kvinna då. Ja, och sen i den nya så är hon där runt en 20, 21 kanske. Så det är, okej, så det är 10 års skillnad. Ungefär. Ja, ah, okej. Har du sett designen på Lara Croft, Birk? Inte på det sättet. Okej, men... Jag tror jag har sett den någon gång. Okej, men på den gamla, då har hon jättekorta shorts. Det är typ nästan bike shorts mer eller mindre. Och så har hon bokstavligen triangelbröst, men jag tror det är mycket för grafiken på den tiden på PlayStation 1. Ja, men även sen de nya PlayStation 2 och PlayStation 3 kom du att och allt det här. De höll kvar den designen. Nej, inte designen, men de höll kvar att de skulle ha stor byst. Ah. Men det roliga är samma sak med filmerna sen. Ja, men jag är en stor Lara Croft-fan, så det bara räcker att blöva lite till och kommer jag fortsätta med det. Samma sak i filmerna. När de tog valet Angelina Jolie, då tog hon och var den delen av spelet, den gamla stuket av Lara Croft. Medan de tog den nya tjejen, den svenska tjejen, och valde att gå på den nya delen av spelet. Alltså, vänta lite. Hon som spelar Lara Croft i den nya filmen, hon är svensk alltså? Ja. Ha, det ser man. Coolt. Det visste inte så, jag. Så... Och jag tycker också att folk förstår inte riktigt story bakom Lara. Det är det som är problemet också. Om man inte spelar spelet i de nya, så nej, definitivt inte. Jag ska säga så här, jag har spelat första på den nya och andra. Den enda jag inte har spelat är den tredje sista nya. Men jag har hört ganska bra saker om den. Ja, men det är samma med de gamla spelen också. Folk har svårt att förstå spelet och står de bakom det. Mm. Så här är det. I den nya spelen, där får hon tillbaka, där får hon träffa sin farsa igen. Jo, precis. Medan i de gamla spelen är hennes farsa förlorad. Där pappan död. Och det visar de i filmen också, att han är död. Han har blivit mördad. Jo, precis, precis. Och det är det som jag tycker är det här med dubbelstandard. Att de ger sig på både hennes utseende och storyn. Vilket är... Ja, det är något dubbelstandard faktiskt. Hur vad som ser på storyn exakt då? Alltså, det är väl mer så kallad, vad heter det, konspiration, grej med att hitta, vänta, var det här med tidsklotet i första filmen eller var det i andra? Tidsklot,
slutet är i den första. Jo, den första. Okej, okay, okay. I första filmen kan man gå tillbaka, fram och tillbaka i tiden om man får ta på den här Makapära, så gör att man kan åka fram och tillbaka och man kan återgärda, kan man säga. Du kan resetta, alltså du kan ändra på händelser liksom, bokstavligen. Ja. Problemet är att det finns ett, eller det fanns en så kallad organisation som var ute efter den makten, och Lara Croft pappa dog på grund av det, att han var nära att hitta det liksom. Nej, han dog på grund av att han försökte få stopp på dem. Ja, just så var det. Han försökte stoppa emulator. Vad fan är det man heter? Nu står det stille huvudet på mig. Ibland när man ska uttala vissa ord, alltså det är i alla fall en sån här världsorganisation, en elak organisation som över världen, helt enkelt. Och han ville stoppa dem och han blev mördad. Och sen får ju Lara visste ju inte vad som har hänt. Hon visste inte vad sin farsa tagit vägen eller någonting. Och det är det bland annat fansen är lite delade i två läger. Visst, de fansen som gillar den nya typen av Lara, och det finns de fansen som gillar det gamla. Den gamla Lara. Alltså, så står de och bråkar på. Jag ska vara uppriktigt här. Jag har spelat det gamla och det nya. De enda jag inte har spelat är PlayStation 2 och Lara Croft. Så det kan jag inte säga. Jag kan bara säga från PlayStation 1 och så. Men vad jag kan säga är att jag gillar, alltså jag kan följa handlingen på båda. Och jag är helt okej med hur de representerar karaktären. För det är konsistent. Det är en konstant. Det är inget som ändras radikalt liksom. Nej. Det är däremot som jag har lite svårt med. Det är lite med det här, hur ska man säga, vissa plot hole, men det har mer med filmen att göra istället för själva spelet. Spelet är ganska solid när det gäller storytelling liksom. Ja, men alltså man kan inte ta flera års av spel och kasta in två timmars film. Nej, exakt. Och det har jag lite mer överseende för just för det du säger. Det är en film. Du kan inte ta in hela handlingen i en film, det går inte. Det är begränsat och du måste liksom ta det som går. Och det är samma sak i den nya Tomb Raider-filmen. Fast det är väl bara en ny nu med den svenska. Ja. Det är att de har ändrat lite, hur ska man förklara det? De har lekt lite med story, vad de har gjort. Okay. Om man jämför med spelet alltså. Okej, men det kan vi ta någon annan gång när vi tar någon slags överseende över hela Lara Croft-fenomenet då. Ja. Birk, har du någonting som du påträffat när det gäller dubbelstandard inom media? Direkt. Men alltså, om vi ska ta det här som du nämnde med vad var hon hette? Usagi. Tack. Det att hon gnäller över att hon står byst, eller hur? Japp. Yep. Då säger jag som konstnär, fråga er då, varför har den här konstnären ritat henne som han gjorde? Okej. Jag har ju läst mangan och jag följer animen. Och jag har ju läst intervjuerna som följer med mangan. Och där står det att anledningen han ritade henne på det sättet är ju just för att hon är ju en oskyldig person. Alltså hon är ju en innocent tjej som råkar vara storbystad, men hon är inte så, om man säger så här, hon är så pass bekväm med sin kropp att hon inte, hur ska man säga, hon identifierar sig inte sig som en person med storbystad, hon identifierar sig som sig själv. Och jag tror att både serien, alltså både animen och mangan, representerar ganska väl, för att absolut, det finns de personer som är ganska, hur ska man säga, självmedveten om hur sexualiserad deras kropp är. Och nu pratar jag både om killar och tjejer. Alltså, säg till exempel killar som vet att de ser snygga ut, att de ser så pass attraherande ut, att de får liksom hungriga tjejer efter sig. Jag har ju en kompis som är sån här, ska man säga, inte bodybuilder, men en sån här som älskar att träna. Han har muskler som han är inte superstora, men han vill se bra ut. Det sjuka med det hela är, han sa till mig så här,
Och jag tycker det är jäkligt komiskt egentligen när han sa det, men när man tänker tillbaka på vad han sa, så sa han så här att det finns en dubbelstandard bland, även bland tjejer också, när det gäller hur en kille ska se ut. Många tjejer, sa han, är bara ute efter för honom, för hur han ser ut och hans muskler och allt det där. De är inte ute efter för hans personlighet eller någonting. Nej, då är det rena rama helvetet. Så. Ja, exakt. Okej. Okay. Men om vi ska ta om en tjej. Jag ska ta som ett exempel. Jag har fortfarande kontakt med den här individen, men jag gick i samma klass med henne från högstadiet då, från sexan till nian. Och hon var väldigt, hur ska man säga, hon var ganska lik Usaki, bokstavligen. Hon var ganska kort, hon var typ 1,41 till 1,49, så hon var ganska kortväxt. Och hon var smal, och hon råkade vara ganska storbystad. Så, och även där, alltså när jag ser på serien, det påminner mig mycket om hur hon betedde sig. Alltså, det fanns vissa tillfällen där hon var självmedveten om att oj, hon har ganska stora bröst, hon måste vara försiktig med hur hon beter sig gentemot andra killar och så. Men i överlag, alltså allmänhetsmässigt, så var hon sig själv, liksom. Hon hade en bra humor, ja. Hon var retsam, alltså hon sprang mycket, och även om hennes bröst studsade överallt, så hon brydde sig inte. Hon... Nej, men jag brukar säga så här, alltså, jag var ju fotade en tjejkompis igår. Ja. Och hon är, alltså, hon tillhör de här tjejerna som är skitlånga. Okay. jag känner mig som en jävla pygmé jämte henne. Oj, då är hon ganska lång. Och jag är nu 77. Mm-hmm. Och tänker efter, hon är alltså över 1,80. Och när hon sätter på sig högklackad, och då sätter på sig 7 cm klackad, fan, gjorde igår. Så då var jag skitliten jämfört med henne. Och hon vet ju om det. Men många killar vet jag. Hon sa inte detta, hon pratade inte om detta överhuvudtaget, vi var igår. Men när en annan tjej kommer till mig, som också är jättelång, hon är fan över 2 meter lång, den här tjejen. Mm-hmm. Och när hon sätter på sig klack, då blev hon 2,16 lång eller någonting. 2,12 någonting lång. Ja, herregud. Hon säger när hon går på puben eller går på konsert eller någonting. Ja. Hon får så många killar och känner sig osäkra. Och när hon får de här killarna känna sig osäkra, många av dem börjar ge sig på henne istället. Och kallar en massa skit och grejer. Bara för att hon är längre än dem. Och då gör hon att de här killarna blir osäkra och tycker att... Och shit, den här tjejen är längre än mig. Jag mår dåligt av det här. Men, så då måste jag bevisa min manliga heder genom att göra henne må dåligt, ja. Liksom. Det är också sådana här jävla dubbelstandard som många kör med. Och det är samma sak också det här med att, som exempel, det kanske du också varit med om. Jag vet inte om du varit med om det här, Birka, jag tänker säga. Men när man varit tillsammans med en tjej som är lite kortare än sig själv. Och man går på stan och folk bara tittar på en skitkonstigt. Bara för att den ena personen är kortare än den andra. Att man inte är jämlånga med varandra. Just det, har jag inte varit ute, för jag har bara haft ett ex. Och, ja. Så jag ska inte men gå hur, in på det. Men hur ser du på den biten? När folk ser ner på par där det är olika... Det är för stora skillnader, det är för stora skillnader liksom. Alltså jag säger att det är ren rama tramset. Alltså personerna gillar uppenbarligen varandra, så varför ska de få skilt bara för att de har olika längd? En annan sak som vi kan ta upp, det är det här när par har olika kroppstyper. När det är en tjock kille med en smal tjej, eller en tjock tjej med en smal kille. Även där har jag sett dubbelstandard med hur folk tittar och kritiserar dem liksom. Mm. Men det finns, det vet vi ju. Precis. Då kan jag säga så här, det finns en positiv grej faktiskt jag kan säga inom den där grejen. Okay. Det är inom hårdrocksvärlden. Och det är därför jag älskar hårdrocksvärlden, det är därför jag promotar hårdrocksvärlden till folk. I hårdrocksvärlden är det så här, och det tycker jag är helt underbart. Många killar som ser modell snygg ut, eller ser bra ut helt enkelt. Många av de killarna väljer
att bli tillsammans med en tjej som är lite mer former. Medan en tjej som är lite mer smalare väljer en kille som har lite mer, inte ser perfekt ut. Ser så mer trash ut, som man kallar dem. Vilket är... Men ingen som kritiserar en. Det är ingen som ser ner på dig. Det har väl mer med att hårdrocksvärlden är mycket mer, hur ska man säga, individpersonlig nivå väl. Det är inte mycket utseende beroende bedömande. Nej. Alltså, det är det som jag älskar med hårdrocksvärlden. Att ingen som ger sig på det där med utseende eller någonting. Eller, allting har med personlighet att göra. Och det, vad är det för musik du lyssnar på? Ja. Det är det det handlar om. Och det är därför... Det finns dubbelstandard där också, det finns idioter där också, men de är så jävla få. Och skulle någon ge sig på någon om såna här saker, att du har för stor byst, då skulle alla de andra runt omkring bara, vad fan sa du? Du får inte säga så där. Jo. Du lägger av med det. Det du sa nyss, att det handlar mer om personligheten, eller det är om personligheten, det är just det som extremt många, speciellt de i Japan, påpekar, att Usagi, alltså serien, handlar mer om att det är två individer. Det är en tjej som har en personlighet som vill hjälpa sin senpai som är så kallad ensam. Han är lite deprimerande. Och så vad gör hon? Jo, hon lättnar på hans dag. Hon umgås med honom. Hon faktiskt gör honom att uppleva saker utanför sitt rum, liksom. Och det, om vi säger så här, det är kul. Jag tar upp nu en bild på vad en person från Japan säger, och då säger de så här. Jag ska läsa vad hela Twittern säger. Even in Japan there is an uproar about Usagi-chan, but it is in completely different form than in the West. A woman with exact same boob size as Usagi-chan, they are angrily saying that if you're going to insult Usagi's figure, that's an insult to our own body type. Och då tar jag upp vad hon har sagt lite mer, och då står det så här. It seems that the day has come to wear this photo again. A milk bag, alltså själva typen av t-shirten då. A milk bag, a milk tent, like Usagi-chan, can be reality. I am 150 centimeter tall. Bust J-cup. I'm about the same Usagi. If you call it sexually empathize, I can't walk the town. Exakt. Så okej. Och jag ska säga någonting, vilket jag tycker är ganska bra att påpeka. De har sagt, både i serien, i animen och mangan, hon är 19 år. Hon bor i Japan. Hon är 1,49. Medellängden i Japan är 1,40. Alltså för tjejer i Japan, det är typ, vad är det, mindre än 1,60. Det är runt 1,50 1,50. Så sannolikheten att vara storbystad i Japan är ganska stort. Det är alltså, jag säger så här, att jag själv påträffade en person när jag gick i högstadiet som också var storbystad och också var under 1,50. Det är en mirakel. Men att folk klagar på att en anime, jag ska bara vänta lite. Att folk klagar på att en anime karaktär som är i Japan är över 18 år, är storbystad och ändå liten. Alltså, ja, men det är som den tjejen som bor här. Det finns en tjej faktiskt som bor här där vi bor. Både där du och jag bor. I Finspå. Ja, i Finspå. Som jag mötte på bussen. Som är inte mer än vad kan vara 1,50-1,55 lång. Storbystad, skittrevlig på alla sätt och vis. Ha. Men jag bryr mig inte om hennes utseende. Men jag ser hur folk tittar på henne när hon står vid busstationen och väntar på sin buss. Jo. Jag ser hur folk glor på henne när hon går in i byn. Alltså man missar ju inte henne när hon kommer. Jag tror jag vet vem du pratar om faktiskt. Men jag ska vara helt uppriktigt. Alltså, jag säger så här. Visst. Och det är det själva grejen med Usagi handlar om. Det handlar om att
Du behöver inte vara den du är på grund av ditt utseende. Du kan vara dig själv som din personlighet. Och kom inte med dubbelstandard när, vad heter det? Vi kan ta en andra serie. Säg, vad heter det? Free. När det, eller Prince of Tennis. Eller typ vilken annan anime som har snygga killar. Mm. Eller hur, Birk? Eller i kortspel. Liksom, ska vi ta, vad heter det? Vanguard som exempel. Okej, okay. Hur många killar är inte översnygga? Bra fråga. Alltså, det finns ju de som anses översnygga och sen finns det de som är ganska normala av sig. Okej, okay. Hur många är fula? Alltså att de ser, att de är knubbiga eller att de har ett så kallat ovanligt ansiktsform? En del faktiskt. Men inte jättemånga, de dyker nästan aldrig upp. Det är vanligtvis ganska smala grabbar. Okej, okay. Är det mer än 10? Definitivt. Menar du av de som är snygga eller menar du det som är... Som inte snygga? Jag vet inte. Definitivt mindre än 10. Okej, okay. Där har vi ett jättebra exempel. De är mindre än 10. Jag har ett annat exempel. Okay. Final Fantasy. Ja, ännu bättre. Final Fantasy, gud. Ja. Jag säger det, så här. Det finns en kille där som är jätteenorm, alltså knubbig och enorm. Som är världens godaste, snällaste människa. Vänta, vilka Final Fantasy pratar om? Jag tror det är 14, jag är lite osäker. Jag har inte spelat det tyvärr, så jag vet inte vem du jag pratar tror det, om. Jag tror det är 14 eller 7, jag kommer inte ihåg exakt. Men det är den nya remaken. Ja, då är det 7, då är det 7. Ja, och där finns en kille som är, han är stor. Han är inte pinsmal kille eller muskulös eller någonting. Men han är världens godaste, snällaste människa. Jo, jag vet om du pratar om. Han är rolig. Ja, och så finns det personer i spelet där de bor som faktiskt är på honom och pokar på honom lite grann för hans utseende. Det är lite som en normalt, som det är normalt i det verkligheten. Att ser det ut ett visst utseende, då kommer folk ibland ge sig på dig, mobba dig och trakassera dig eller bete sig som en jävla rövhål. Jo, eller se ner på dig. Medan de promotar eller ser upp till de som ser snygga ut och lägger upp dem högre i pyramiden. Alltså... Men det roliga med jag tycker att Final Fantasy också det är att de visar också att det är okej att se ut som du gör. Du får se ut som du vill. Du behöver inte se ut som den värsta hjälten. Du behöver inte se ut som den perfekta personen. Och visst, Final Fantasy har fått en hel del skit för det här. Så jag menar... Jag tror de har fått mer skit över, vad var det? Att de delade upp spelet så mycket. Men om vi säger så här. Jag har inte spelat ut hela Final Fantasy 7 remaken. Jag kommer nog göra det förr eller senare, men... Men du förstår vad jag menar. Jag vet precis vad du menar. En sak jag kommer att tänka på. Tycker inte ni att det är lite dubbelstandard att... Vad är det? Vissa filmer som har en så kallad sexualiserad karaktär, alltså sexualiserad skådespelare. Och liksom... Vad var det? Ska vi ta något exempel? Marvel. De nya Marvel-filmerna. När de gjorde om Black Widows kostym under filmerna. Du menar att de gjorde från svart till vit? Bland annat det, och sen att de ändrade hennes, vad var det? De ändrade hennes hår, vilket var hennes val, vilket jag tyckte var helt okej. Okay. Och sen att... Nej, men alltså det var ingen direkt jätteändring, tycker inte jag. Nej, jag tycker inte, jag säger så här, hon spelade bra. Alltså hon var en bra skådis och hon gjorde ju som det var. Den enda jag störde mig på var ju Captain Marvel. Men det är för att jag har... Den filmen fick ju rent allmänt inte så goda vitsord. Nej, och det har ju mycket med, vad var det? Alltså, den är tråkig. Filmen är jättetråkig. Den är supergeneric. men det kommer en tvåa nu, så du vet om det. Jo, jag ser inte fram emot det. Jag säger så här. Det hjälper ju inte att skådespelaren till Captain Marvel, hon är ju ett tågfall, bara det liksom.
Ja, men som sagt, det där finns det en grej om. Vi kan prata om Captain Marvel där. Så då visar en bild där hon hade på sig den dräkten. Mm. Stod en bild snett bakifrån på henne. Mm. Och bara, då bara, haha, kolla, hon är ingen röv. Hon är bara en planka. Och jag, det är också den här dubbelstandard. Du ska ha en snygg röv för att vara en superhjälte. Och det är... Så jag blev så förbannad när jag såg den bilden. Så säger, okej, filmen må vara pissdålig, men att skriva så på nätet och bete sig så på det sättet, det sa jag, det är inte okej. Och jag fick så mycket skit så det räckte blöven. Jag säger så här, jag kritiserar hellre hennes skådespeleri, för jag tycker att hon är väldigt monoton. Hon kan inte spela en karaktär. Hon är för stel. Hon har ingen uttryck liksom. Men att kritisera hennes utseende, det är typ jag ska vara uppriktig. Jag tycker hon ser som hon ser ut. Alltså, förstår du vad jag menar? Hon ser inte så pass snygg ut att jag skriker tjoho. Eller hon ser inte så ful ut att man säger bara bu. Utan hon ser normal ut liksom, det där. Och även i dräkten i Captain Marvel, hon ser ut som Captain Marvel. Det är inget fel med det liksom. Ja, men det roliga var det. Det var så här att en hade photoshoppat in Spider-Mans röv på henne. Ja, jag har sett det. Och då sa jag så här, det här är Spider-Mans skådespelaren har fan mer röv än vad hon har. Jag blev så jävla, jag sa så här, även en Quartering tog upp det där och han ska och sa likadant att det är så jävla löjlig standard och så löjlig. Det finns en hel del skit inom nullkulturen överhuvudtaget som håller på med den här sättet att kritisera folks utseende. Absolut. Och hur superhjältar ser ut eller hur skådespelare ser ut som spelar superhjältar eller karaktärer inom nullkulturen. Och man blir bara så här, man blir trött på det till sist. Man blir bara så här, hur orkar de lägga ner den tiden? Lägga den tiden på något annat. Nej, men jag sa det till flera stycken. Lägg den jävla tiden på något annat ställe. Mm. För det är så jävla löjligt att köra den här jävla dubbelstandard som de gör. Det är så onödigt. Och som du sa och säger med den här anime-serien. Jag tycker alltså att den verkar... Jag är lite småsugen faktiskt på att se den själv. Jag har inte sett den än. Jag säger så här, du borde se den. Den är ganska bra. Om vi säger så här. Det finns vissa scener där de tar upp om hennes bröst som ett skämt. Däremot... Ja, men de gör det på ett mjukt sätt liksom. Ja. De gör det som... Ja. Det som Birk säger. Det är inte som i, vad heter det? Jag ska ta ett som exempel. Det är inte som i fucking To Love Ru, där de zoomar in och liksom håller på skämtet i nästan 5 minuter. Utan här, det är mer typ... Ja, men säg... Okej, jag ska ta som exempel. De går på elektronikhandel. Okej? Okay? Och så testar de här massagestolarna. Och hon testar den. Och på grund av att hon är storbristad, vad händer om det är massagestol? Jo, de skakar. Ja. Och jag bara tänkte... Fysik för dig älskar. Ja, exakt. Och, jag när jag såg på det skämtet, jag tänkte, ja, men det funkar ju. Och sen den andra skämtet, det var bokstavligen bara 2 skämt just i den episoden. Och det var typ andra skämtet, det var typ när de spelar VR. De har VR-glasögon. Och killen råkar... Eftersom hon retar honom så mycket. Och han spelar såhär, han är under vatten. Så han håller på liksom såhär, vad häftigt det ser ut. Och så råkar han ta på någonting. Och han bara, vad är det här? Vad var det? Blackfish? En magnet? Nej, utan det är ju hennes bröst. Men han vet ju inte det. Och hon, alltså det är ju roligt för att. Visst, hon tycker det är pinsamt. Men eftersom hon är förtjust i honom. Hon säger inget, vilket är kul. Och, ja, det var inte en annan sak om det var i sig... Ja, omklädningsrummet eller något liknande liksom. Ja, alltså jag tänker spontant på såna här karaktärer som du vet den här tjejen i Aho Girl, du vet. Ja, jo, jag vet Aho Girl, jo. Ja, men jag tänker hon som har det större bröst, men hon är den här disciplinerande moral disciplinary. Jag kan ta upp en annan anime som jag gillar. Okay. Jag tycker den är rolig. Och det är ju Girl on Panzer. Den anime-serien. Och det är samma sak där. Det finns en par tjejer där som är lite storbistade.
Och sen när de skumpade runt i stridsvagnarna, och då var det en som skrev på nätet att hur kan ni sexualisera småtjejer på det sättet? Jag bara, men herregud, sa jag. Alltså det är en tecknad jävla serie som skämtar om allt möjligt jävla skit i den jävla... Det är en satir. Det är en satir. Och jag sa så här, om ni inte kan fatta vad satir är för något, sa jag till de här personerna. Och det är troligen lite satir över den här anime som ni du visar här också. Det kanske är lite satir det, över det den. Det är det faktiskt. Jag tror det handlar om att... Alltså det är inte så mycket satir. Det är typ, hur ska man säga... Det är mer satir om... Det är mer satir om själva, vad heter det? Hur ska man säga? Det är satir över hur kroppstyper och kroppssynen är i samhället, kan man säga. Ja, alltså det handlar mer om perspektivet om henne. Det är det satir om. Och det handlar inte om att alla andra, säg, förutom killen då, ser henne sexualiserat. Det är mer som att hur är deras förhållande? Och de tycker att de ser som ett par ut. De ser ju som att hon är en liten tjej som mobbar en stor kille liksom. Och han ser läskig ut för att han har ett elakt blick. Mm. Och, det är samma sak i den här anime som jag brukar titta på också. Claymore. Ja, det var samma sak. Det var samma sak där. Jo, precis, precis. Claymore är också en bra exempel. Så att jag menar... Ja, men om vi ska avrunda det hela. Okej. Om vi ska ta en dubbelstandard när det gäller mat på nätet då? Ja, sa inte någonting om att det var något gnäll om det på Twitter där med? Ja, jo, det var väl mycket det här med, vad var det? Folk har blivit förbannad att... kommer ni ihåg, har ni sett anime-serien Food War? Ja, vem fan har inte sett den? Alltså, det är typ där de äter och de får matorgasm. Och det är bokstavligen en orgasm där de blir nakna. Alltså, så kallad visualiserad till. Ja. Och problemet är, på grund av att serien blev ganska populär, den är fortfarande populär, så var det många på Twitter som gjorde parodi utav det. De gjorde satyr. Så, och det roliga är att många sexiga tjejer, både på Twitter och Instagram, de gjorde ju en massa Photoshop där de har så kallad matorgasmblick, liksom. Jag skojar inte. Och jag tänker inte visa upp på Twitter, för då blir vi säkert blockade på grund av att, ja. Men okay. Nej, de kör ju... De har ju visat upp det på YouTube också. Det är olika kanaler där de pratar om... Den serien har varit med i. Så att det är inget med den. Men okej. Men det som är intressant är att även där så är det mer om, alltså, jag tycker om Food War, inte för just att det är snygga karaktärer som får matorgasm, utan det är själva, det är ju satyren. Jag gillar själva matlagningen. Jag tycker om när de säger hur man ska laga nya recept, hur man ska hantera maten på ett annat sätt. Alltså det är mycket bra tips som funkar på riktigt. Sen ska vi inte ens gå in på hur himla utsökt arten är. Den är ja, alltså det är en otroligt detaljerad på hur maten ser ut i animen och i mangan, särskilt i mangan. Mm. Och liksom speciellt, jag har testat att göra de rätterna. Jag har gjort ramenrätten, jag har gjort stuvning och grytan. Den var jättegod faktiskt, med grytandelen. Du kan säga, Birk. Ja, jag såg en episod om någonting de heter Försök att inte äta det här på engelska visserligen. Men då har de gjort maträtter från den serien och så tvingar de folk att kolla på det. Ja, jo, jag har sett det. Den är också det är bra. Men vi kan ta som exempel när det gäller dubbelstandard. Det här bråket med ananas på pizza. Ja, det är klass. Jag har sett en youtubare från USA åka till Sverige och intervjua folk just om det här med pizza på ananas. Eller currypizza med banan. Ja, för det är ganska svenskt. Jag tror inte det finns i många länder så här curry. Jo, i USA finns det. Finns det currypizza med ananas? På Domino's. Ha, coolt. Ja, men... Och det roliga, Domino har faktiskt gått ut med en grej. Det finns på Twitter att se. Okay. Men Domino gick ut att sa ananas belongs om pizza, sa de på Twitter. Och vilket jävla liv det blev. Men Domino bara... Folk har ju väldigt
skilda åsikter med. Vissa gillar det, vissa gör det inte. Men det är ju en smakfråga igen. Jo, precis. Nej, det är en väldigt subjektiv, men, det är väldigt subjektiv ämne. Men vill du veta en rolig grej? Vadå? Vad ananas gör med pizzan? Det blir sötare. Nej, det är också. Men det finns en positiv effekt. Vadå? Du vet att en pizza är ganska så fet. Ja. Mm. Men vet du vad ananas gör? Att du bryter ner fettet. Det neutraliserar fettet. Ja, det ser man. Japp. Så när du äter för i det, så nu får i den ananasen i dig, så neutraliserar det fettet i dig också. Så att, tada! Okej. Okay. Så det vi borde lära oss är egentligen käka mer ananas för det helvete. Ja, typ. Ja, för det är ju nyttigt och det gör nytta också. Så jag menar, och gott är det också. Och jag lägger alltid ananas på min pizza. Särskilt i den här värmen. Du får ju köra det på hamburgaren, köra det på levensbjällen eller vad fasen man vill då. Ja, jo. Men okej. Jag vill säga såhär, att samhället är fullt av dubbelstandard. Men folk som inte kan fatta att vissa saker kanske inte ser, alltså det folk tycker inte ser normalt ut, det anser att de är fel. Och då blir det att en tjej med mindre byst är mycket snyggare än en tjej med större byst. Eller en kort tjej med större byst ser för jävligt ut jämfört med en tjej som är längre och har större byst. Ja, precis. Ja. Alltså jag menar, jag tycker personligen, det är så jävla löjligt. Sluta gå på utseende. Jo. Tänk på det som är insidan istället. Jo, precis. Exakt, precis. Men alltså, om vi ska avrunda det så... Vad sa ni bägge två? Säg du först, Bill. Jag säger så här, om folk gick mer på personligheten snarare än utseende, då skulle nog säkert många vara mycket gladare nu för tiden. Ja. Ja, och jag tror många förhållanden skulle också överleva längre också. Definitivt. Okej, men om vi ska avrunda på det hela. Vi har pratat då om dubbelstandard. Om ni har varit med om något liknande, antingen om media eller i era samhälleliga liv, på vilket sätt har det varit dubbelstandard för er, eller hur har ni upplevt det? Kommentera gärna, prata med det. Och är det ett annat ämne som ni vill att ni ska ta upp, skriv gärna i kommentarerna, för vi vill gärna få, som sagt, inspiration och prata om nya saker. Vi kommer förmodligen göra nästa video på helgen som kommer, förhoppningsvis. Men ni märker, som sagt, och vi kommer vara lite mer konsistens. Så om inte kommer en video varje helg, så förvänta att det kommer åtminstone en varannan i bästa fall, som sagt. Och vi ska sikta oss på att göra podcast åtminstone 20 till en halvtimme ungefär. Nu blir det lite över, vad blir det, nästan 40 minuter. Men vi kommer inte göra mer än 40 minuter i alla fall. Annars blir det för mycket prat rakt av. Men det blir ju så lätt när man tar upp ett ämne som är känsligt och tabuaktigt. Och det blir lätt att en video blir lite längre. Man pratar lite längre om det, man tar upp saker och ting som... Jo, precis. Är tabu. Och vi ska fixa en mic till Birk så att han låter bättre, för det kommer vi fixa. Jag vet det låter för jävligt, men ursäkta, jag har inte så. Men vet du vad det roliga är? Jag har ett headset till redo, Birk, så det är ingen fara. Okej, bra, men då får jag ge den då till Birk via dig då. Men då var det allt för den här gången. Jag säger då hej då. Detsamma. Ha det gott allihop. Ja.